Svensk mästarinna över 3 mil blev Anna Dahlberg, medan Mats Larsson segrade på herrarnas 5 mil. 2 SM-guld till åsarna alltså. Då hamnade tävlingarna i sim-VM i... Alltså, Dylan, vi analyserar allting, eller hur Chris? Mm, Zlatan Elmander på topp, oerhört intressant. Missa inte detta på svt.se. Sladjan surrar alltså.